Racingsportskanalen presenterar Blixtens tuffaste motståndare. Nummer 5. Bobby Kvick. Bobby Kvick är mest känd för att han klämmer sig förbi racers på sista varvet. Hur är utsikten där bakom, Bobby? Bäst att inte blinka, jag blåser rakt förbi det. Nummer 4. Kalle Chassi. Hörru Kalle, din blinker sig på. Va? Nej, det är inte. Hallå? Kalle Chassi kanske får sig en och annan seger, men Blixten McQueen är alltid den som skrattar sist. Guido, ja, va? Nej! Guido! Nummer 3. Francesco Bernoulli. Fart. Jag är fart. Alltså, är du fart? Då är Francesco tredubbel fart. Francesco visade sig vara en motståndare fylld av ego och övermod både på och utanför banan. Du kommer att se honom så här när han kör iväg från dig. Vad kul! Så du har gjort en dekal för varje deltagare? No. Nummer 2. Chick Hicks. Somliga racers stöter man sig alltid med. Man kan alltid räkna med att Chick Hicks knuffar och ruffar sig fram till mål. Där blir du fast, McQueen! Hej, hej! Och nummer 1. Jackson Storm. Vi blickar framåt till Jackson Storm och nästa generationens racers visar sig vara Blixtens tuffaste motståndare hittills. Om du bara visste vilket nöje det är att äntligen få knäcka dig. Ja, tack! Så du bräcka eller knäcka? Jag tror du hörde. Det där var visst lite känsligt. Härnäst i Racingsportskanalen.